En sen sommarkväll vid Skår i Gullmarsfjorden får jag se något som jag aldrig sett förut. Trots tusentals dyk ut med den svenska västkusten. En geléartad sfär, stor som en badboll. 1985 gjordes det första kända fyndet av en dykare i Biscayabukten. Det handlar om mystiska gelébollar, oftast omkring en meter i diameter, som svävar runt i havet. Ytterligare 90 fynd, de flesta i Norge, och 35 år skulle passera innan gåtan slutligen skulle få sin lösning. Och det var Haldis Ringbold, norsk marinbiolog, som knäckte koden till mysteriet, som hade förundrat dykare och jäckat forskare i decennier. Och jag läste ju också om detta här i avisen, men jag hade ju väldigt lyst till att finna ut av vad detta var. Så jag tog initiativet och fick också med mig andra kollegor och andra forskare, och så tog vi tag i detta och fick in rapporter så dykare runt omkring i hela längs hela norska kysten. Men också helt ner till Middelhavet faktiskt. Och vi hade ju inte något konkret svar till dykarna, men vi anbefalte dem om att sända in registreringar då. Och också hvis de klarte att få tag i vävsprover, så ville vi gärna ha tag i det, för då kunde vi företa DNA-analyser och finna ut vilken art som hade lagit dessa stora geléballarna. Det är ju väldigt sällan att se en sån geléball. Men det är i alla fall, det ser jag så i genomsnitt, så är det kanske bara 1-2 rapporteringar i året. Jag förstår att jag är lyckligt lottad som fått möjligheten att bevittna det här. Framförallt att fått se den i Sverige. Det har gjorts, är det 3 stycken fynd som är registrerade i Sverige? Det stämmer, ja. Vi fick in 2 rapporter från Lysekil vid Gullmarsfjord. Och så fick vi in en rapport från, jag kallar det Trollskäret. Men vad är det för något egentligen? Det blev väl efterhvert ganska klart för oss att det var snack om en bläcksprut, men vad slags art det var, det visste vi inte. Det var inte för en dykare hade tagit vävnadsprover som man via DNA kunnat ta slutsatsen att gelébollarna är äggsamlingar från den här Ilex condetti, eller rombfenad bläckfisk. En art som normalt återfinns på djup mellan 100 och 600 meter. Det är en 10-armad bläcksprut som blir omtrent 40 cm lång i själva kroppen, alltså en mantellängden. Och den finns på bägge sidor av Atlanterhavet, alltså både hos oss och över mot Amerika. Och varje boll är full av ägg. Alltså den størrelsen vi snakker om, geléballene fra Ilex, som har vært rundt en halv til en meter store i diameter, de regner man med innholdet rundt 200 000 egg. Ja, altså en sånn geléball kan, selve det stadiet, det varer sannsynligvis ikke så lang tid. Man vet ikke helt hvor lenge, men kanskje en uke eller noen 10-12 dager. Så det gjør jo også at dette er, att det inte är så ofta man ser det där, ikke sant? Fordi att det stadiet är så pass kort. Havet bjuder på ständiga överraskningar. Och det finns mycket kvar att både lära och upptäcka. Man vet inte när och var den dyker upp nästa gång. Det är lite av det som är problemet med att forska på den typen av geléballer. Den kan dyka upp i Finnmark, ikke sant? Eller i Nordland, och den kan dyka upp i Kristiansand, det vet man ikke, eller i Gullmarsfjorden for den del.